Ja. Vi testar den här, precis som jag sett den här på riggen. Allting kan rulla. Och jag sätter vågen fast. Jag får mäta temperatur, olja, efterbrännaren och gnista. Gnistan går in här. Bränslepump till efterbrännaren. Här nere är batteriet bara och tändningen. Bränsle in till efterbrännaren. Och ett oljetråg här. Här är tanken för bränsle till efterbrännaren. Oljepump. Oljetryckmätare. Laddmätare. Och allt då kan ju som sagt röra på sig. Tanken är att jag ska kunna mäta dragkraften här nu. Vi får se hur det går. Så, oljetryck.